matcher. Nu är det dags för dagens sommargäst. Bra, vi hann sno en kram. Det är alltid härligt. Det ska handla om en spännande livsresa nu här i Nyhetsmorgon. Fredrik Apollo Asplund växte upp i de värmländska skogarna, tog en sväng förbi New Yorks house-scen, fick listettor i England och så till slut så landade han i Stockholms söderförorter. Där blev det pjäs av hans liv. Ja, exakt. En pjäs som har nu vuxit till en bok med en underbar titel. Fröding dansade aldrig på bögklubb i Damaskus. Yes! Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Sommargäst. Kan vi bara börja i den här underbara titeln? Hur kommer det sig att din bok heter det? För det han, boken börjar i en skog i Värmland och sen tar en lång kris som du sa. Och så slutar i Damaskus ett år innan kriget när jag bodde där 2009. Men titel, jag har alltid varit dålig på titlar. För jag var mitt i skrivandet och så min kompis Alexander Salzberg som också skrivit en bok. Han är också debutant. Vi har samma lite bakgrund sådär. Vi kanske inte växte upp i det värsta kulturella kapitalet liksom. Och vi satt på där två och vi spånade. Men fan, vi gör en titel som ändå så här luktar fin kultur så här, till Damaskus Strindberg kom på. För jag har ju varit i Damaskus så kom han på, men vänta, Fröding dansade ju aldrig på en bögklubb i Damaskus. No he didn't, but I did. Så det var liksom titeln. Det är en härlig titel som lockar till läsning, det måste jag säga. Tack. Och det är din resa som man får ta del av i den här boken. Det påminner om Billy Elliot som många absolut säkert känner till. Lite kort, om du skulle berätta om din resa, vad skulle du säga? Jag föddes utanför ett sammanhang på tidigt 70-tal, växte upp i en skog i Värmland där jag älskade mina föräldrar och var älskad av mina föräldrar och min bror och alltihopa. Men jag ville inte vara där. Jag visste att jag ville vara någon annanstans hela tiden. Jag klättrade högst upp i alla träd, såg mot horisonterna och så ville jag bara ut och så knackade jag tv, jag såg Fame, jag såg Carola vinna med Melodifestivalen på 80-talet. Bara, jag ska ut i stora världen för där kommer jag hitta min familj, my extended family. Och det gjorde att jag flyttade hemifrån när jag var 12 år gammal när jag av ett mirakel hamnade och kom in på den Kungliga Svenska Ballettskolan. Och då bodde jag liksom inackorderad och där började min resa som var både högt och lågt, brutal, traumatisk och helt fantastisk. Mm. Och det är det som den här boken handlar om. Men 12 år gammal och flytta hemifrån och alla de här förväntningarna som du sa och så. Vad gjorde det med dig? Det gjorde mig till en tough son of a bitch. Nej, men det är klart att det var inte idealt att vara 12 bast och flytta hemifrån såklart. Jag var ensam i miljö, en väldigt elitistisk, penalistisk skolmiljö. 80-tal, AIDS-kris, kom man att få med sin sexualitet, med kallad bögjävel. Sexuella övergrepp som lätt händer när unga människor kommer ut av sin kontext och familj. Står alltid en liten ful gubbe runt hörnet och väntar. Så är det bara i den här världen tyvärr. Och, så det var ju jättehemskt, men jag klarade av det. Det gjorde mig stark som fan. Och jag är så lycklig av den anledningen. Jag blev inte hatisk och bitter. Jag var bara ännu mer sugen på livet. Jag ville liksom bara älska ännu mer. Så jag bara drog till New York när jag var 17 och bara så här, nu ska jag hitta alla min familj, min queera familj. Och det gjorde jag. Och det var fantastiskt. Mm. Du skrev ju bland annat så här, som jag fastnade lite för. Min drivkraft hade aldrig handlat om att vara den bästa dansaren. Min drivkraft var att acceptera mig själv. Ja. Hur menar du om det? Men om man hela tiden varit utanför och sen också blir kallad kanske äcklig, bögäckel eller liksom bara ett slags förtryck konstant så var det liksom bara, det handlar om att, alltså, att för mig att bli en superstar var att acceptera mig själv och alltså, resa på mig och säga jag är fantastisk, fuck you haters, the catwalk är iväg här, boom. Och det handlar om. Men vad tror du att den styrkan kommer ifrån då? För det är ju en styrka. Att kunna ta sig igenom jobbiga saker och sen älska sig själv. Det är det livet handlar om. Egentligen. Jag vet inte. Jag tror att styrkan var lite av att jag, i tur och otur, att jag hade några föräldrar där när jag bodde själv och bodde liksom inackorderad och sådär. Gjorde att jag var tvungen att bara lösa det. Jag kunde inte gråta hos någon. Jag var tvungen att bara lösa det. Och jag tror där kom kraften. Mm. Det är hemskt att säga, men vi barn är väldigt anpassningsbara. Vi kan ju leva genom traumer. Det är ju inte härligt. Men när du väl är i traumat så är det ju härligt att du är det fantastiskt. Vi har den här överlevnadsinstinkten, som unga framförallt. När man inte så här kan gå ur sig. Man har inget perspektiv. Man bara lever det. Och där tror jag min drivkraft var. Jag var tvungen att bara... Jag visste att så här, kom jag ut i den stora vida världen, kommer jag bli älskad. Och det som höll mig liksom uppåt, alltså, att jag hade huvudet uppe för vattenytan. Nu är vi stora steg, du flyttade till USA och sen hamnade du i Damaskus. Ja. Och gjorde bland annat radio där för Sveriges Radio. Precis. Som professor Bög. Ja. Hur är gay-scenen i Mellanöstern? Den är bubblande och happening och det finns liksom saker som händer som vi inte vet om.
oftast härifrån får vi ofta perspektiv på att det är jättehemskt, det är ändå vi får läsa liksom. Där är hemska aktioner och vad som händer i Kabul under talibanerna. Men det finns massa queerkultur i Mellanöstern och massa fantastisk queerkultur i Damaskus. Det finns fortfarande kvar. Den är kanske mer underground nu på grund av det som sker och kriget. Men när jag var där var det liksom, vi hade queermöten och problematiserade genus, gender. Alltså det var så fantastiskt. Och jag förstår, samtidigt var den där energin också den stundande revolutionen. För det var så många unga människor som var så trötta på både öst och väst. De var trötta på allt. Alla, för nu vill vi bara vara fria. Mm. Och det var fantastiskt och det är fantastiskt. Så det händer massa saker som inte vi nödvändigtvis vet om. Nej. Men du, låter som du är positivt överraskad ändå. Att, det var absolut. För jag har fått höra mycket, nej men det är typ, det är farligt eller whatever. Jag bara så här, oj. Jag hittade massa syskon där. Massa härliga familjemedlemmar i Damaskus. Det var underbart. Du kom hem och då blev ditt liv pjäs och nu är det en bok. Hur skulle du beskriva skillnaden mellan att göra pjäs och bok? Pjäsen var en pjäs, när man skriver en pjäs som jag gjorde för första gången också. Det är en organisk process. Den blir aldrig riktigt färdig. Den ska repas och så premiär, men sen ändras det efter det också. Man stryker lite och lägger till. Men en bok, det jobbiga med boken var att nu ska den vara färdig. Mm. När den ska vara färdig. Ja, just det. Och det var det värsta jag varit med om hela mitt liv, alltså arbetsmässigt. Jag hade en sån fet kulturångest. Jag har alltid skrattat åt så här pretentiösa kulturmän som var nej, min process, jag har sån ångest. Jag bara, haha. Nu satt nu jag bara, själv okay. I Rågsved i min lilla ätta och bara, kulturell ångest. Jag är så dålig, alla hatar mig. Men sen så kom jag igång och det var bara så här. Och men det var jobbigt. It was hard. Ja, men jag tycker du är så härlig och öppen med hela processen. Och nu är den ju klar. Den är där. Grattis till dig. Fin, världens bästa omslag. Chockrosa, världens bästa färg. Den är ruggigt snygg. Ja. Ja, verkligen. Tack så jättemycket för att du kom hit och berättade det här om din resa också. Tack så, för att du kom. Ja, men jättespännande. Verkligen. Det känns som att vi kommer få se mer av dig. Happy Pride. Ja, men eller hur? Det är, ja. Verkligen. Stort tack, Fredrik. Stort tack, Axel, för idag. Tack, Soraya. Vi ses imorgon igen, va? Ja, men det gör vi. Det blir ett spännande program, det vågar vi lova. Ha nu en riktigt härlig måndag. Hej då. Ses. Ha ha ha.